Jävlar Rickard, ska vi se vad detta är. Jag har faktiskt aldrig öppnat dem. Vad jag förstår det som så ska det vara fem blandade paket här i. Graderade och jag har faktiskt ingen aning vad fan det är. Och när man läser om den så riktigt förstår jag inte vad det är heller. Vi får se. Kul att du vågar. Kan man ge lite bättre beskrivning när man har öppnat den också. Du fick papper. Toapapper. All right. No one has more the hits than Hit Parade. Share your hit. Social media. All right. Well done. Okay. Det ligger någon form av paket här i sidan. Safety first. Okay. This is strange. Okej, så man får fem paket av någonting. OPG, okej. Tack för det. 0910 Black Diamond. Här är något roligt. 0708 Black Diamond. 0809 Champs. Ja, vi får se. Det är spännande är det i alla fall. Vi börjar med OPG. Vi har en retro av något slag. Martin Havlat. Här var en retro foil. Här har vi en vanlig retro. Matt Stagen. Mera OPC. Checklist. Retro. Foil. Brandon Morrow. Och Guy Carbonneau. Alltså det är ju inga direkt high-end paket heller. Jag tänker på hur de ska lyfta det här priset alltså. Rookie, Ryan Jones. Och base. Sen har vi två minis. Martin Brodeur och Martin St. Louis. Pack. Okej, och sista då. Då har vi faktiskt 0708 Black Diamond. Och den är helt trashad. Rookie Diamonds Triple Gems. Men det här får de ju göra något åt. Den är ju helt
Super damaged. Super damaged cards. Wow, this is awful. Yep, damaged. Damaged, damaged, black diamond, damaged. Ja, vi snackar vidare på Facebook. Tack.